men här satt jag då, här satt jag ganska länge idag. Och så tänkte jag på att här kom de in. Och då var det, som jag förstår det, så var det liksom järnportar där borta. Som man var tvungna att öppna. Och så kom tågen in här. Och där borta är stationen som de steg av. Eller om de steg av precis här, det vet jag inte riktigt. Och här stod en massa SS-vakter. Och tog deras bagage. Och så fick de väl antagligen gå in där. Och vissa fick övernatta där inne 3 dagar för att se, ja, om de hade sjukdomar eller inte. Och sen så efter några dagar kanske de blev utslussade till olika baracker här runt omkring. Men då satt jag här och tänkte att det är ju liksom sån stor grej att resa som barn. Att lämna sitt hem är ju stort i sig, men att lämna sitt hem och sina föräldrar måste ju ha varit så otroligt omvälvande. Och att liksom komma i vagnar som är helt stängda. Alltså man vet inte ens var man har hamnat någonstans. Och så åker man in här. Ja, jag vet inte. Har du ljud nu? Ja, fint. Ja, jag är lite omtumlad för att vi har precis varit uppe på vinden i huset som jag har bakom mig här. Och det här huset, L417, det är huset där Peter Gintz och de andra pojkarna i pjäsen som vi jobbar med levde mellan 1942 och 44, och där de gjorde sin tidning Vedden. Och vi har precis varit uppe på vinden, och i pjäsen finns det några scener som utspelar sig på vinden. Pojkarna hade undervisning där och i hemlighet på vinden. Och en av karaktärerna i pjäsen, Jirka, han står på vakt och ser till att ingen ska upptäcka att de har hemlig undervisning på vinden. Och vi har just sett den där trappen där Jirka står och håller vakt. Och det blev, jag var helt skakig av det. Det var otroligt häftigt. Det här är verkligen någonting, kändes mycket på riktigt alldeles nyss här. Nu är vi precis vid Dresdenbaracken här i Theresienstadt. Det var platsen där kvinnor, unga kvinnor och barn bodde. Och då, när Vedden-magasin var igång och gettot var fullt av fångar, så bodde det tusentals människor här. Det är så himla märkligt, det är så öde i Theresienstadt nu. Förvånansvärt öde. Det måste ha varit sånt otroligt liv här. Och så mycket, både, jag menar, mitt i allt lidande så måste det också ha funnits ögonblick av glädje och gemenskap som var väldigt stark här. Och jag tänker också, ja, det är förstått, men de här killarna Peter Gintz och hans kompisar, de var ju i begynnande tonåren så här, och deras hus ligger precis där borta. Det måste ha varit liksom lockande att springa hit och kika lite grann och se om man fick se någon tjej eller så liksom i de här kasernen. Här låg också fängelset i bottenplan, så det var en väldigt bizarr kombination liksom. Jag inbillar mig att det ser ut nästan exakt som det gjorde då. Alltså det har ju inte rustats eller tagits om hand om på något sätt.
här är en sån märklig plats. Det är liksom, först är det den här kasernen som ju, den är ursprungligen byggd på 1700-talet som en kavallerikasern. Under gettotiden så var det då ett av de största barackerna där kvinnor och barn bodde. Och sen så måste den ha haft någon funktion under kommunisttiden. Det sitter fortfarande någon rostig skylt där det står någonting på tjeckiska, så slutar det med socialismus. Så det måste ju vara socialismens seger eller någonting står det på. Och det här ihoprasade taket är märkligt alltså. Så många människor har bott i de där åren och nästan ingen av dem har överlevt. Alla har blivit mördade. Det är klokt. Det kollektiva minnet är själva grunden till det som sen blir vår historieskrivning. Halbachs poäng är att vår historieskrivning består av olikheter eller rent av konflikter mellan olika gruppers tolkningar av ett minne. Men alltså när man kommer hit till den här platsen där han har levt och går på de här gatorna och tänka att här har han varit, han har gått med stor sannolikhet på just den här gatan. Han har gått till sjukhuset, tittat upp här på den här galna mannen. Och alla de tankar som han har haft när han har bott här. Jag tänker att ständigt leva under det hotet att bli transporterad och inte veta vad det skulle innebära. Den karaktären jag spelar Hanus, man vet inte så himla mycket om honom. Så att komma hit är ju som att det är som att liksom börja lägga ett pussel. Dels den informationen som man, liksom den knapphändiga informationen. Jag vet att han kommer från Prag. Han hade en frånvarande pappa. En mamma. Men bodde också på ett barnhem där han lärde känna Kurt som också bor i samma sovsal som Hanus. Och man vet att hans bidrag till Veda magasin var att han skrev poesi. Han var lite ensam. Han beskrivs som lite känslig, lite fysiskt, lite vek. Jag undrar vad det här är. Jag tänkte först om det var... Om det hade använts till någon typ av transport på något sätt. Där är det bara i alla fall bara ändå ytterkanten av lägret och den här stjärnformeringen som är runt hela koncentrationslägret. Skitiga väggar. Och runt oss ett stängsel. 30 000 sover här. Vem av oss kommer få vakna en dag? Och vem av oss kommer få se sitt blod flyta? En dag kommer jag kanske förstå att jag bara var en liten, liten obetydlig röst i kören av 30 000. Jag vill ha den här dikten på första sidan i nästa nummer. Och då min? Den heter Theresienstadt. Värdet av föreläsningen bekräftas inte bara av intresset från deltagarna, utan även av det ökade antalet läsare som förbereder några utmärkta samtal för oss nästa vecka.
Emanuel Münchstein om Mozart, Hannes Feil om schackens historia, Kurt Kotoch om kriminologi. Jag spelar Kurt Kotoch i föreställningen som blir Peter Gins vän ganska tidigt när Peter kommer till Theresienstadt. Och Kurt blir med och startar den här tidningen då, VDM Magasin, och blir väl Peters högra hand. Så min känsla av Kurt är väl någon som inte säger nej till lite äventyr och sådär och utforska saker. Så man kan verkligen, ja, nu när man går här så får man verkligen känslan för vilka äventyr de var ute på. Utforskade varenda hörn av Theresienstadt och gjorde sina reportage. För här uppenbarar sig nu ingången till krematoriet. Det finns dagar när allt i läget känns som ett dåligt skämt. Då ser till och med krematoriet skrattretande ut. Men faktum är att krematoriet i lägret är det modernaste i hela Tjeckien. Ett lik läggs på en gedigen järnbår och skjuts in i ugnen genom en lucka. Båren töms på sin last och dras ut igen. Den här åtgärden tar endast några sekunder. Eftersom kroppen består av 75% vatten börjar kroppen koka till följd av den enorma hettan i ugnen. En kropp tar mellan 25 och 40 minuter att kremera. Nota bene. En kvinna tar bara hälften så lång tid att kremera som en man. Ja, innan vi är nu. Det var väl en ständig löpande band. Nu måste väl ha avlidit folk dagligen. Avgående. Man får ju verkligen den här känslan av maskineri och förgörande. Man får på något sätt kontakt med döden också. Man känner liksom... Jag kan tänka mig att det är... för de här många grabbarna då, så både skrämmande och jag undrar hur de lyckades ta sig in på något sätt. Men folk är väl så upptagna av sitt i kaoset på något sätt. Just man är effektiviserad, man försökte till och med skynda på processen. Liksom. Nu är vi ju vid krematoriet här, där han och Kurt går ju för att ska då rapportera om hur det går till där. Och de försöker hålla sig ganska, jag kan ju tänka mig att det är ganska otäckt känsla hur de tar sig dit. Men de försöker ju vetenskapligt rapportera. De håller ju det där liksom, att verkligen hålla det så nästan torrt. Och det är ganska, det blir nästan otäckare också. Och hela det här, ja, men hela den här garnisonstaden som är då väldigt formerad som en stjärna. Allting är ganska exakt. Man har det här liksom systematiska förgörandet, mördande, dödande av judar. Och samtidigt i det här strikta, stela, kalla, onda får man väldigt mycket känsla av vilket liv som ändå funnits här. Just i skapandet. Och det är väl det som har kanske varit den starkaste insikten, det är väl min egen känsla av att det finns, antar jag, hos människor dels bara den här nivån av att överleva, se till att man får i sig någon bit bröd, vatten, men sen finns det också som hos barnen ett lekande som sprider sig ända upp i vuxna, men i vuxen form så kallas det att vara kreativ, skapa konst, men det är fortfarande någon form av lek, och det är hur man gör för att överleva själsligt. Så det är rätt mäktigt att vara här. Prag. Torsdagen den 22 oktober 1942. En 14-årig pojke säger till sin mamma: jag står på listan. Jag är rädd. Det säger han inte. Han säger: jag står på listan. Och när kriget tar slut kommer du stå i fönstret och titta efter mig. Och du kommer tro minst 1000 gånger att det är jag som rundar hörnet till vår gata. Att det måste vara jag som kommer gåendes mot vår port.
Du kommer tänka att jag har växt, blivit längre under de åren jag varit borta. Men det kommer aldrig att vara jag. Inte det heller. Han säger. Mamsinka, bli inte rädd. Jag står på listan. Den pojken heter Peter Gins. Peter Gins tänker på hur någon som inte har varit i Theresienstadt ska förstå vad det är för en plats. På dagarna räknar jag stegen över alla utrymmen i lägret och memorerar dem. Och varje kväll ritar jag en karta efter mina uträkningar. På så sätt kommer jag så småningom att få en karta över hela lägret. Visste du att Theresienstadt är omringat av en stjärnformad mur? Nix. Vi är fängslade innanför en stjärn. Så han går, och det förstår jag inte hur han gör, hur han får, kan omfamna detta. Men han går runt och mäter upp muren och ritar en karta över alla gator och muren. Och fattar då att, han, att muren är en stjärna. Det är en stjärnformad mur runt Theresienstadt. Det är ganska märkvärdigt. Men det är typ skyttevärn alltihopa. Han har ju ritat jättemånga fina teckningar. Han har ju haft med sig konstnärsmaterial hit. Han har haft med sig linoleum och pennor och färger och papper och block. Han har också haft med sig sin roman som han ska skriva färdigt här. Den visar på Altajberget som består av 260 sidor. Som han har gett sig tusan på att skriva klart här. Och det här är alltså Hamburgbaracken. Nu gick de rakt in här, holländarna. Från Holland, 5000 judar från Holland. Bodde de här och dog. Och blev deporterade. Skulle man vilja gå in här ju? Här är Schleuse, tågstationen. Och spåren gick ända fram dit. Och här steg man av och blev omhändertagen av SS-soldater som tog ens packning. Och där lämnade man ifrån sig sina värdesaker och ja, helt enkelt. Och härifrån var det ju, man deporterades också. Så hamnade man på listan så var man tvungen att infinna sig här. Och visste inte vart man skulle åka. Beskedet att den första listan är klar kom vid 14-tiden idag. Jag och medborgare Kotoch är nu på väg till kansliet. En lång kö har redan bildats utanför. How old are you? Ja. How old are you? Sådär. Hur går det gällande? I'm 13. And you? 12. Okay. Do you like live here? Yes. It's nice. I like live. Do you go to school here? Yes. Skola? Yes. I like parkour. Parkour? Okay. Do you train parkour here? I like. Okay, show. Nu kommer den, kolla. You like football? Bravo! Ja, fina killar. Ja. Okej, guys. Thank you. Thank you.
Thanks. Bye. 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 Ja, oh, shit. Mäktigt. De var så nyfikna. Liksom. Och de var ju rätt ålder. Ja. Oh. Så små alltså. Mm. Så små. My god. 13. 12 och 13. Tänk dig Jirka Brummel. Han är 12 alltså. Jirka Brummel är 12 år. Gå och tvätta munnen för fan. Jag som hade tänkt fråga om du kunde fixa mormor åt mig i Gestapet. Tror det är bättre att ha en häst. Ja, vad skulle du helst ha? En häst eller mormor i Gestapo? Du kan vara häst. Jag kan väl inte vara häst? Kan jag det? Hallå, vad händer? Jirka, lugna dig lite. Men visst är det bra? Får jag publicera det här i tidningen? Jiri Brummel, eller Jirka kallas han ju också. Han kom ju dit som 12. Han bor ju i Theresienstadt. Eller bor och bor, men han har blivit ditransporterad. Samma som sin mamma, tror jag, som bor i en annan barack. Men Jirka, han vill ju hem mer och mer. Eller framförallt så tappar han kontakten med sin mamma. Jag vet inte om man får reda på vad som har hänt henne, men han blir ju också borttransporterad, det blir ju de flesta mot slutet, att de skickas till förintelsrägren. Det här är ju någon slags mellan, eller det här är ju någon slags samhälle som det försöker se ut som ett vanligt liv, fast det är ju inte det heller. Det måste vara mycket självmord och mycket galenskap som, och sjukdomar såklart, det är mycket. Och sen när man ser den här minnesmärkena då, på alla som har mött, så känns det inte. Aj, obegripligt på något sätt, tycker jag. Bara att komma på idén på något sätt, eller människan. Och så konsekvent, det känns, ja, det är obegripligt på många sätt. Nu såg jag faktiskt att de släckte i hus L417, sovsal L417 som vi sitter utanför precis nu. Och där de precis har släckt ljuset. Det var allt från exkursion till Theresienstadt.